Den blåser. Men vi är här uppe vid Rosengården. Det är mycket blommor här. Vi har funnit en fjärilsbuske. Det är många fjärilar på. Vi ska se om vi kan. Jag har tvungen att stå en bit ifrån. Och det är jättesvårt att ta bild på de här. Ja, det har varit lite nära. Men vi ska se. Oj, nu. Här. Vi ska se om vi hittar någon bra fjäril.